Vad är ditt bästa livsråd? Det är att ta hand om sig själv, hälsomässigt och själsligt, fysiskt, för att orka göra det man vill sen när man blir gammal. Din bästa ålder? Det är faktiskt den åldern jag är nu, 53. Fantastisk ålder. Kan du utveckla lite? Ja, jag är 53. Jag gör vad jag vill utan att behöva förklara för någon. Jag är gammal nog till att ignorera saker som är oviktiga. Och jag är min ålder. Jag tycker det är toppen. Din framtidsdröm? Min framtidsdröm är just det, att orka göra det jag vill när jag blir gammal. Resa, ha roligt, dansa, skratta högt, vara frisk.